Oleg Salenko gjorde 1-0 till Ryssland. Och Oleg Salenko gjorde 2-0. Och 3-0. I sin sjunde landskamp sköt Salenko 3 mål på en halvlek. Och det var ändå bara början. Kommer man att möta här? Jajamensan! Är det inte Salenko igen? Salenko vill ha bollen där, får den. Och nu har han läge igen och han rullar in sitt 5:e mål. Topp med 17! Salenkos 5 mål i en match var VM-rekord.